Örjan Kihlström kliver in i hästägardress efter att ha vunnit det andra loppet. Hur var det här? Ja, han var fin hästen. Jag körde han ju gånger som tvååring och gick ju bra då. Och sen han ju fortsatte utvecklas så att han gjorde ett fint lopp. Var det en häst som du då la på minnet och kom ihåg till att du skulle köra idag? Nej. Jag kom ihåg när jag såg att jag skulle köra så att säga. Men han var ju klart slagen då, men han gjorde ett fint lopp i alla fall och visade att han hade lite talang. Hade det hänt mycket sedan tvåårssäsongen? Ja, det får man lov att säga. Han har utvecklats mycket och det har ju gått ganska lång tid sedan dess. Så det är väl normalt att de utvecklas i den här åldern. Var det några konstigheter kring loppet? Nej, jag tycker han öppnade bra och vi fick överta ledningen och sen höll han farten bra till slut. Snyggt, grattis. Tack, tack. Ska höra med Ervin Bot också. Kom. Congratulations. Thank you. What do you say about Nehemiah Bukko's first win? Yeah, it was very nice. You have to learn a little bit still, but I think in 1 year he's getting better. He has a very big gait, but he's getting better and better. What can you say about Capitano today? I think the form is good. We have a good number. I think we have a good chance. Good luck and congratulations.